Nej! Oj, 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 vad du är duktig. Duktig på 11-månadersdagen. Ja. Mm. Ska du gå till pappa då? Ska du gå till pappa? Ska du gå till Kom då, Viktor. Kom. Nej. Ska bara gå till mamma. Kom då. Kom då. Nej, hålla i bordet. Inte det lite fegt? Så ja. Hej, hej, hej. Oj, oj,